Hej och välkomna! Jag heter Elin Flipp och jobbar på ENS. Jag sitter här idag med vår expert på internationell rekrytering, Sofia Odén. Hej! Välkommen! Tack så mycket! Du ska berätta om tre vanliga fällor som företag stöter på när de rekryterar internationellt. Ja, men precis. Det är planen. Ja, ja, vad spännande. Mm. Ja, får höra. Ja, men till en början så brukar vi stöta på just förberedelserna kring hur man ska lägga upp planen för internationell rekrytering. Det börjar ju alltid med vad är det vi ska rekrytera, ha en tydlig kravprofil. Och sen är det också vartifrån vi ska rekrytera, vilket land ska man primärt vända sig till. Vad är vanligast där? Vi har jobbat främst mot Turkiet, just för att, och Istanbul primärt, för att de har en väldigt lovande techmarknad, mycket bra utvecklare. Det ligger bra till geografiskt, inte så stor tidsskillnad när det kommer till att boka intervjuer. Och även då i första projektet när vi åkte ner till Istanbul, så det är inte allt för långt att flyga heller. Så det var ganska smidigt. Så där valde vi Istanbul. Så har vi historiskt sett har ENS även testat Ukraina och Ryssland, vilket också är lovande techmarknad och bra utvecklare. Så det handlar väl om att göra lite research där på vart helt enkelt den kompetensen finns som man letar efter. Så förberedelse är ju absolut det viktigaste, att man vet helt enkelt vad man ska rekrytera, vart man ska rekrytera. Och även i det momentet så ska jag även nämna screeningprocessen, vilket är jätteviktigt hur själva rekryteringsprocessen ska gå till. Och då skulle jag säga att det kräver ju lite mer arbete på distans när man ska rekrytera internationellt. Att man har fungerande mallar som i Skype-intervjuer, som en första intervju, men även kodtester. Det finns jättemycket bra online-verktyg där man kan göra olika tester. Man kan ju även ha ett case som man sen diskuterar över Skype. Men också till att tänka till att man har det klart innan. Brukar hela processen ske på distans eller? Nej, i sista stegen brukar det ske liksom att man träffas face to face, vilket är absolut bästa. Men att man ser till att man har liksom screenat fram sina, säg, 10 bästa kandidater via den här på distans, för att sen kanske halvera den när man har träffats personligen. Och så förhoppningsvis har man då 5 bra utvecklare. Ja. Absolut. Förberedelse är viktigt. Ja, det ska jag säga det första. En annan vanlig fälla, vad är det? Ja, men det är mer när det kommer till själva, när man har rekryterat de här förhoppningsvis, vi säger 5 utvecklarna, själva relocation-frågan. Att ha en tydlig genomtänkt strategi kring de frågorna skulle jag säga är det absolut viktigaste i den här processen. Och då är det för det första arbetsvisum, såklart. Att man har någon som kan jobba med den delen. Är det en stor process? Den är inte så komplicerad som man kan, den är komplicerad som man gör den helt enkelt. Det krävs lite jobb från kandidaten i att samla in information från ambassaden. Det krävs att företaget har alla försäkringar på plats, att man har ett kollektivavtal med sitt anställningsavtal och en bra lön. Och sen är det helt enkelt skicka in att Migrationsverket, och hoppas att det går så fort som möjligt. Men där är det även en fråga om man har anhöriga som ska följa med. Kommer företaget att stå för den kostnaden? Och de arbetsvisumen också. Så det är absolut något att tänka till kring innan. Sen är det ju boendefrågan. I Stockholm så är det ju väldigt svårt att hitta bostad. Ska företaget hjälpa till där? Även när det kommer till skolor, dagis. Det finns ju sådana, att man ska ha en liksom strategi kring hela relocation-frågan. Och inte bara tänka på att nu har personen ett arbetsvisum, nu är det färdigt. Utan det krävs ju en hel del när man ska flytta till ett annat land och jobba. Ja, men absolut. Och det är ju med ansvar om man har lockat hit någon att liksom få det att funka. Ja, men precis. Det blir bättre för alla parter. Så där ska jag säga, ha det genomtänkt sen innan. Den tredje fallgruppen, vad brukar det vara? Ja, men det är själva onboardingprocessen sen också. När man kommer till ett nytt företag så är det så här, men varför går alla iväg klockan 3 och fikar till exempel? Fikafrågan är ju väldigt, och fikakulturen är väldigt starkare i Sverige. Så det är bland annat hon som är viktigt, och liksom, helt enkelt man får tänka ett varv extra. Vad behöver den här personen för att känna sig så välkommen som möjligt och att ändå flytta hit för att jobba hos oss liksom? Att man har genomtänkt strategi där. Även kring möteskultur, chefskultur. Vi har ju en väldigt mycket mer platt liksom organisation i Sverige generellt än vad man har i till exempel Turkiet. Där vi upplevde att det var att man hade olika inställning till hur man ska prata med chefen. Det är ju en jättebra fråga att tänka till kring. Så allting handlar även om en kulturell onboarding. Ja, men såklart. Det tycker jag är jättebra. Så det är en vanlig, bra grej att tänka till lite kring. Ja, men jättekul att höra. Har du några avslutande ord? Jag skulle säga att de projekten vi har gjort internationellt har varit väldigt lyckade. Och det är både tids- och kostnadseffektivt så länge man har tänkt på de här grejerna innan. Och har en liksom tydlig strategi och plan för hur man ska göra det här. Så går det både fortare och bättre att hitta utvecklare utomlands än vad det gör i Stockholm. Mm.
Så ja. Jag rekommenderar alla att testa. Ja, nej, men tack så jättemycket Sofia. Tack.